ungefär. Vad är det här? Vad händer? Jag vet inte. Strömma ut och titta. Du är på ner. Du är på sidan. Your cup is empty. Vänta. Jag fattar inte ens vad meningen är. Vad ska man ens göra? Ja, men man ska hitta Shrek såklart. Eller du menar att man ska fly från Shrek? Ah, jag hittar Shrek! Jag hittar Shrek! Var är han? Han är här! Ah, han dödade mig, Wille! Han dödade mig! Nej, jag spelar All-Star! Det är min bror nu! Vänta, är du min bror? Ja, men en annan bror tror jag. Nej, vänta, jag är min bror där det står Dagmar. Okej, stanna där, stanna där. Jag blev av med honom. Nej, han kommer! Okej, vänta. Håll dig vid bron bara. Det här är... Vad kom det där? Vad kom det där? Jag dog lite! Det är någon som dödar honom. Det är perfekt, jag kommer. Vänta, du bara hittade polisbilen. Jag åkte under marken. Jag vill in där. Och jag har en jättebra idé. Jag också. Oh, nej, öppna dörren. Vad är det nu? Jesus. Okej, vänta. Vad händer med den där bilen? Åk min bil. Jag vill hoppa in i bilen. Det är lite svårt att hoppa in. Men det är lugnt, jag kan klara det. Så, nu sitter jag i. Och Victor också. Nu kör vi, det här är allt över för kyl. Det är lite svårstyr bara. Framåt och bakåt och allting av oss sådär. Nu är vi klara. Oh. Varför blir det så? Hallå, hämta mig. Hill baby. Varför får inte jag komma in då? Nej, puttas inte! Ska man göra? Nej, sluta! Nej, hallå, jag kan inte komma in.
Hur kan du putta så mycket? Hur ska man komma härifrån? Vi kan inte öppna dörrarna. Jag letar efter något. Oh my god. Det är det där som händer, Valle. Jag tror att de känner någon under. Vad gjorde du? Det kom en rosa bil som glitchade genom hela världen, så kom du hit.